Välkommen till min nya vlogg. Idag är det jul. Wow, wow, wow. Ni ska få vara med mig idag på jul. Jag ska försöka att bara liksom ta med mig i filmen. För min mamma och mina syskon vill inte vara med på film. Så då får jag respektera det. Gästerna kommer komma vilken sekund som helst. För klockan är 2. Så ja, men vi får se vad som händer. En liten update. Gästerna har nu kommit. Nu ska vi kolla på Kalle Ankas jul. Sådär är vloggen. Då har jag precis kollat på Kalle Ankas jul. Och nu är han med Sovli. Hej Lexi. Jag älskar dig. God jul. God jul, Lexi. Nu blir det julklappsöppning, så det blir nice. Sådär, nu är det den 27:e, så några dagar efter jul. Och jag är här med Sovli. Hej Sovli, hej. I alla fall, jag glömde att säga hej då till vloggen. Så jag gör det nu. Hej då, hoppas att ni tyckte att vloggen var underhållande att kolla på. Om ni tyckte att den var underhållande, ta jättegärna och lämna en like. Och prenumerera på kanalen. Så hörs vi helt enkelt i nästa video. Ha det bra tills dess. Hej då.